Dårge bevis verd danny dom munk niet vervålid, varnar men er angifte dit tegen dom vrau don van en, valse angifte. En antal manden skälja den, den värd beken dat dom vrau niet verd omdat om dat justitie onvoldoende bevis säg. How was dess perioder dom in kvesti? He ging er så so aggressiv in, säkerhet in het begin strax wind he in möet ikmet met min sunt ja under en brugvånen.

och Roy Stombris, de advokat van de 54 jarige Danny Dom Munk, häftig artikel van de folkskränt Het om häftighet undersöknar de tegen klient Vroektidig in gesprek met Metchonius. He is selfnuit verdachte jevest. Hiv och våld sitch där om ni i ett open om te, måeten bliven, väger en optesild beschuldidin tegen hem via just de dom media hvert jut behelvdan dat hiten ställiste ontkond dat het var is.